Wow, dansk här och hemma nu. Och min dag går inte att beskriva, för det är liksom en känsla. Från första stund, liksom. Helt fantastiskt. Jag har träffat teamet som jag jobbar med. Fått träffa stora ledare där. Otroligt underbart tacksam över det. Jag har varit och sett Miss Li. Miss Li är helt underbar sångerska. Fantastisk människa. God, känslig, berättade mycket, beskrev mycket. Hon sjunger, och jag älskar hennes röst. Ja, fantastiskt var det. Hon hade en spännande hemlig gäst, bland annat en av dem. Och helt plötsligt så kommer han ut på scenen, och det är Lars Winnerbäck. Så det var också helt magiskt, jättefint. Sen så har jag dansat till Striblers på Gröna Lund där då, för det var ju på där jag var. Och haft jättekul och träffat vännerna där och fått många härliga danser. En otroligt bra torsdag den 15 augusti 2019. Jag är helt så här: wow, what? Can you be like this? Oh my god! Så jag kan inte säga annat än att jag är lycklig. Ja, för så är det. Så att komma i säng nu, det blir inte lätt alltså. Tur att jag inte ska upp tidigt och jobba. Okej, sköt om er. Hoppas att ni får känna som jag känner. Och ha en sån här underbar känsla. För det är liksom... ja, det går inte att beskriva. Mina ben glöder. Jag har sparkat mycket sparkcykel och dansat mycket under den här veckan som varit och jobbat och stått i. Jag är väldigt nöjd överhuvudtaget. Så sköt om er!